leverans av samordningsmodeller till Trimble Connect. Precis som filmen innan här så är leverans till Trimble Connect ytterligare ett alternativ för att leverera samordningsmodell via en webblösning. Här ska vi titta på då vad konsulten behöver tänka på och vad beställaren behöver tänka på. Vi har samma projekt här som tidigare film och vi ska i princip leverera samma modell till Trimble Connect. Och vi kan börja med att kika på vad Trimble Connect är för något. Och det är egentligen en webbyta som man kan använda till många olika saker egentligen. Man kan använda det som ett filhanteringssystem. Istället för att ha filer och dokument på en utforskare så kan man ha det uppe på Trimble Connect som en molntjänst då. Och importera eller exportera upp filer till den här molntjänsten. Man kan även använda det som en leveransyta för modeller. Man kan titta på 3D-presentationer på Trimble Connect. Och man kan tilldela användare att titta på detta. Då det finns en gratisversion så kan beställare till exempel bara de skaffar sig ett Trimble ID, ett användarnamn och lösenord, kan logga in och bli tillagd i ett projekt så kan de titta på de här 3D-presentationerna. Trimble Connect finns som en desktop-app som man installerar så det hamnar som en ikon på skrivbordet. Men det finns även om man går in i en vanlig webbrowser. Fungerar lika bra där. Just att det finns en app gör ju att möjligheten att det blir enklare när man är ute på fält med en surfplatta till exempel. Vi har ju direktkopplingar till Trimble Connect inne i Quadri. Både via import och export. Om vi tittar på import till att börja med. Så ser vi att vi har ett litet moln här med anslutningar. Och då har vi ju en direktkoppling till Trimble Connect. Om vi går till utdata så har vi i princip i varje filformat vi väljer här så har vi samma moln med anslutning att ladda upp till Trimble Connect. I Quadri 2020 som vi har framför oss så har vi även en ny exportformat här som heter TrimBIM. Som är egentligen ett filformat som är anpassat för Trimble Connect där man kan dra in filer direkt och titta på. Så det är det formatet jag rekommenderar att vi använder. I Trimble Connect så kan man ju öppna upp IFC-er, DVG-er, LandXML och andra filformat också. Men för enkelhetens skull så tycker jag att TrimBIM är ett bra filformat. Så det konsulten behöver tänka på, det är ju precis som i förra videon att man exporterar ut presentationer. Och det är ju samma presentationer vi har framför oss här. Så till exempel vägmodellerna, exportera ut dem som en TrimBIM-fil. Belysning och så vidare. Så det jag har gjort här nu då, om vi går in i Trimble Connect, så har jag skapat ett projekt här som heter Arlingsåker. Man skapar ett nytt projekt genom att klicka på knappen här och döper det bara till vad det ska heta. Man kan även lägga till en bild, ni ser ikonen här. Så har jag bara tagit ett skärmklipp från projektet inne i Quadri. Jag går in i projektet. Så ser ni här att alla mina TrimBIM-exporter, då, TRB är ju TrimBIM-filformatet. Så jag exporterar belysning för sig, gällande vägmodeller, vägmålning, vägmärken, markyta med ortofoto och terrassering. Jag ska visa hur man gör ytterligare en export här innan vi tittar på hur det ser ut här. Så konsulten går helt enkelt in här. Vi kan ju ta till exempel befintliga byggnader. Exportera ut det. Då ser vi att ja, det är inte jättemånga byggnader här.
Men jag kan göra så att jag går in under export och så klickar jag här på DreamBIM. Så kan vi döpa detta till befintliga byggnader. Och så väljer jag den presentationen jag skapat då som heter befintliga byggnader. Det är den jag vill exportera ut. Och under anslutningar här så väljer jag att ladda upp till Trimble Connect. Och därefter klickar jag på slutför. Och då kommer det upp en ruta där jag kan välja vilket projekt jag vill lägga den här exporten. Och då väljer jag bara Alingsåker. Man kan även ha undermappar här också. Men jag lägger det direkt här under projektet och klickar bara på spara. Så, när exporten är slutförd, då kan till exempel då beställaren klicka på den här ikonen då, där man synkroniserar och uppdaterar från molnet egentligen. Och då ser vi att befintliga byggnader kommer upp här också. Så det är egentligen det konsulten behöver tänka på, att man delar upp det på det här viset. Det gör man egentligen som man vill, men det är en rekommendation från oss. För då kan man ju välja vad man vill titta på. För här inne finns det ju ingen lagerhanterare där man kan tända och släcka saker på samma sätt som i Quadri. Utan här kan man välja att man vill visa respektive export här. Och då kan det vara bra att dela upp det i sådana här ämnesområdesmodeller som det är gjort här då. Så för att titta på detta i en 3D-viewer så kan man bara markera vad man vill titta på. Vi kan börja med vägmodeller och så klickar vi på visa. Och då ser vi att vi får en 3D-viewer här. Och därefter så kan vi välja att lägga till de här övriga vyerna. Eller exporterna rättare sagt. Genom att klicka på val av modell. Och så kan vi bocka i att alla de här olika presentationen vill jag också kunna se i listan och tända och släcka. Så nu ser vi att det är ett öga med ett streck över. Så vill jag visa, vi kan ju zooma in här och bocka i, ja just det, man zoomas ut här, vägmålning. Så kommer den in här också då. Vi kan väl lika gärna bocka i allt här egentligen. Belysning, befintliga byggnader. Så där, och då ser vi att vi får med oss vägmärken, vägmålningen, befintliga byggnader har vi här borta då. Och markyta med ortofoto. En fördel med Trimble Connect som jag ser det är att det här med ortofoto går väldigt smidigt. Det är sällan några bekymmer att få med detta, vare sig det är VMS eller om det är en länk till ortofotofiler. När man väl har fått upp 3D-vyn på det här viset, det här fungerar ju minst lika bra som att titta på, men det finns även som man kan titta på det på ett litet snyggare sätt. Det finns något som heter Visualizer här. Det är den här lilla ikonen här uppe. Klickar man på den så får man upp exakt samma vy vi ser här nu, fast i ett nytt fönster som heter Trimble Connect Visualizer. Då. Där vi kan kika lite på hur det ser ut. Då ser vi att det ser lite snyggare ut med lite skuggor och himmel. Vi kan ju också ändra lite belysning här. Om vi klickar på ikonen längst upp så kan vi välja hur skuggorna. Ni ser skuggan på stolpen här. Om jag vrider denna så kan vi välja var solen befinner sig. Man kan även ändra här om det ska vara väldigt ljust eller natt. Och så kan man även ändra om det ska vara soluppgång till exempel. Så kan man sakta gå upp så här fram till att det är dag. Så det här är ju ett litet snyggare sätt att presentera helt enkelt. Och det går väldigt snabbt här inne dessutom. Det hackar ingenting.
Så för att sammanfatta, det konsulten behöver tänka på om man vill leverera modellen via Trimble Connect, det är ju som jag sa tidigare då, att man har presentationer, 3D-presentationer för varje teknikområde och även för befintligt, olika ämnesområden helt enkelt. Och se till att exportera dem via Trimble-formatet här, respektive presentation som man vill visa. När man väl har gjort det så är det beställarens tur och helt enkelt skapa sig ett Trimble-ID, logga in och så ska de direkt kunna se det här projektet då, för de blir tillagda av konsulten att ha rättigheter att titta. För när man går in här i ett projekt så kan man välja att lägga till användare. Och då anger man Trimble-idet på den personen som ska få rättighet. Och så kan man även ge dem roll då, om de bara är en användare eller även administratör, så de kan gå in och göra förändringar. Och beställaren eller ja, vem det nu är som ska titta på detta behöver ju då även ja, antingen att man laddar ner och installerar Trimble Connect desktop-appen eller att man har koll på vad man ska gå in och logga in på webben då. Så det är nog egentligen det man behöver tänka på. Och det här är ett ganska nytt sätt som man kan leverera samordningsmodeller webbaserat, som jag rekommenderar väldigt mycket faktiskt.